Kalla kriget. Det kalla kriget var en konflikt mellan framförallt de två supermakterna, Sovjetunionen och USA. USA hade sina vänner i Västeuropa med sig på sin sida och Sovjetunionen hade främst Östeuropa med sig på sin sida. Konflikten kallas för ett kallt krig därför att det aldrig var några skott som avfyrades mellan de två sidorna i kalla kriget. Västmakterna med USA i spetsen ville ha en fri och öppen marknad, var för frihet och öppenhet. Sovjetunionen och sin sida ville införa en kommunistisk diktatur där det var staten som kontrollerar ekonomin. Dessa två synsätt på världen och samhället var en viktig orsak till det kalla kriget mellan supermakterna USA och Sovjetunionen. USA skapade Truman-doktrinen som innebär att man ger Västeuropa ekonomisk hjälp för att bygga upp sina samhällen efter kriget. USA vill med detta införliva Västeuropa i synen på en fri och öppen ekonomi och marknad. USA ville bidra till demokratins återkomst i Europa och samtidigt förhindra att kommunismen spred sig i Europa. Kommunismen såg som ett hot av USA. Berlinblockaden pågår mellan åren 1948 till 1949. Sovjetunionen införde den för att försöka stoppa de planer som västmakterna hade för Västberlin. Försöket att blockera västmakternas planer misslyckas. Under slutet av 1940-talet och i inledningen av 1950-talet blandas även Asien in i den konflikt som fanns mellan väst och öst. USA och Förenta nationerna tvingas konfronteras med såväl Kina som Nordkorea när Koreakriget inleds. En konflikt som än idag är aktuell mellan Syd- och Nordkorea med spänningar på Koreahalvön. USA och Sovjet utökar sin militära rustning och kärnvapen blir en stor del av denna rustning av den militära förmågan i de båda supermakterna. Natten mellan 12 och 13 augusti 1961 byggdes Berlinmuren som blev känd som järnridån mellan väst och öst. Kubakrisen inträffar under 60-talet och världen höll andan. Man höll andan därför att världen aldrig varit så nära ett krig med kärnvapen. 1968 slår man ner försöket till ökad frihet och demokrati i Tjeckoslovakien under den så kallade Pragvåren. Gorbachev styr Sovjetunionen under perioden 1985 till 1991. Han skulle bli den sista presidenten i Sovjetunionen. 1989 faller Berlinmuren och något år senare faller Sovjetunionen sönder. Det kalla kriget är över och världen kunde andas ut då det inte blev ett storskaligt krig med kärnvapen. Finland fick förbli självständigt under det kalla kriget, men man fick betala priset genom att inte kunna bedriva en egen aktiv utrikespolitik. Sverige ställde sig precis som under andra världskriget neutrala under det kalla kriget. Man anpassade sin utrikespolitik till rådande läge i Europa och världen. Danmark och Norge går som en följd av vad som hände under andra världskriget med försvarsorganisationen NATO när den bildades 1949. Hotet om ett nytt världskrig var borta och det direkta hotet om en konflikt med kärnvapen hade avvärjts. Förenta nationerna och andra internationella organisationer har fått en större roll i politiken. Frihandel, öppenhet och demokrati har kunnat nå fler länder, också i det som tidigare var kommunistiskt styrda länder i framförallt Östeuropa.